Det här blir bara en väldigt kort introduktion till hur man använder den här matberedaren i Sims 4. Och Simmen här, Ulrika, hon ska göra en kakdeg. Och det låter precis som när man gör en kakdeg i en sån här maskin. Och det stänker till och med lite grann. Och under tiden som maskinen går så behöver inte hon stå där och passa, utan hon kan göra något annat. Som till exempel sätta igång kaffebryggaren. Och när man pekar på matberedaren så visar den hur många minuter det är kvar. Och den piper när den är klar, och då lyser en grön lampa på den. Och då kan man välja att samla in degen eller vad det nu är. Och varje sån här sats tillverkar 5 såna här små byttor som man sen kan lägga i kylen eller ha kvar i Simmens katalog.